Anna, du sköld! Ja, sen Minja. Du har visat nu också. Sorry, Steel. Jag dör inte heller. Pojke eller flicka? Det är en pojke. Tror jag. Man vet inte, man har aldrig sett inte. Honom. Eller henne. Ah, här uppe. Dansar du med den här skylten förresten? Ja. Där kommer flygplanet nu. Och det är tre pass där nere. Träffar det. Den uppe på huset. Alltså det känns farligt att komma så här när det är så mycket folk. Ja. Den är så jäkla lätt byta alltså. Alltså de byggde in sig så jag vet inte vad de fick då. En är knockad. Ah, akta tror jag. Ja. Nu fick han. Jag fick han. In där. Mm. Var det inte var din kompis? Nej. Han var inte min kompis. Medium och mini. Bullet. Nej, du skulle ju ta till mig. Kom ja, bakom oss. Han hoppar ut. Två stycken har vi. Hur fan som det inte var inte att träffa där. En är jättetaggad. Vart var du? Under. Har han med eller? Ja, död. Pappa, pappa. Ja, ja, vi ja. Vi har ingen pil för oss. Men då, för våra kompisar har vi en pil av oss. Ja. Vet? Ja. Det är någon som skjuter från typ... Dusty? Ligger lila bolt. Inte länge. Tjena Razov, hur är läget för dig? Hej Victor, skönt att vara ledig. Kommer folk med zipline? Ja, det var inte vi kommer få. Två pers. En taggad. Oj, tog vi. Båda två är jättes, båda två är vita. Var vita? Nick. Alltså jag måste få några assist jag har efter det igen. Ja, det får du göra. Ligger ju minis här. Ja, jag det tror jag. Ja, bra. Jag tror jag droppade ett medkit där borta också. Där vi var precis. Men vad är det? Är det mer flygplan? Hej, är det mer flygplan? Ja, det låter så du. Tar de någonsin slut? Han hoppade. Ja, han är träffad själv. Fick honom också. Jag har campfire nu. Nick. Kom upp. Nej, det var du. Då byggde. Ja, om det hade gått att få upp den här någonstans. Den. Det är en campfire. Fan, man kämpar med eld. Flygplan? Nej, det var en zipline. Ja. Ja, de är nere för oss. En knockad. Där, lol. Och där, då? Nej, det är bra. Har du minis? Ja. Jag trodde jag hade 10, jag hade bara en. Jag har 10, här ligger ännu mer här nere. Du kan stacka upp om du vill. Skjuter folk. En springer 105, du ser han bygger där nu. Åh! Oh! Åh, oh, vilken dirty! Och du är ända där borta! Nej! Ja, jag vet, vi är team, men jag vill ha denna shotgun.
Är det en borta under fem, sa du? Nej, du ser looten där. Jag fick han med snipe dit. Det skottet gick igenom han. Är inte det också lite standard? Men jag har inga sådana jobbiga ljud. Han är ensam där nu. Jag taggat han två gånger igenom. Jag knockade han. Var han kompis då? Jag vet inte, det är någon kompis som skjuter mot mig, men jag vet inte vad. Nej, jag men inte. Sparka sig inte på det. Galen barn. Han är här vid. Han är här vid. Oh. Knockad! En är här under mig. I stormen. Stormen. Ja. Jag fattar inte. Han siktar på dig och träffar mig. Ja. Han tittade till mig åt ditt håll. Var du minus? Ja, 10. Kan du droppa? Ja, jag trodde du stackade upp innan. Nej, det var två. Jaha. Alltså, var de någon heals eller? Jag vet, det är nästan värt att kolla. Charlie, tack så mycket för din sub. Kung är du, bror? Nej, jag ska inte ut den här. De sista är här inne. De sitter i detta vita huset. Båda har två. Har du något explosivt? Nej. Nej, han fick mig med HS. Han gör inget liv. Den ena är knockad, så du klarar det. Money. Hej, Ankmix. Tack, Oskar. Kungen du bryr. Hej, Hektik. Så ja, boys. 11 kills. Bra, Jumbo.